Vad sa du, Elsa? Vad sa du? Jag vill inte säga något mer. Fille, snackar du? Har du Fille? Oj. Släpp den där. Släpp ner den på golvet. Pang. Det kommer bli ett jättepang. Pang. Vilket jättepang. Vad sa du? Det blev ett Vad sa du? jättepang. Jag hörde inte. Det blev ett jättepang. Vad var det jag sa? Älsklingsunge. Är du klar? Nu har hon showat klart.